Hej allihopa! Lossa på hjulmonteringens bultar. Använd hylsa nummer 18 och ringnyckel nummer 18. Skruva loss nedre fästelementet från fjäderstöttan. Koppla loss fästelementet från AB:s sensorskabel från fjäderstöttan. Öppna motorluven. Använd ringnyckel nummer 21. Använd insektsnyckel nummer 6. Skruva loss fjäderbenets övre fästen. Avlägsna fjäderbenet. Justera fjäderbenet med hjälp av ett fjäderkomprimeringsverktyg. Använd ringnyckel nummer 17. Använd insektsnyckel nummer 6. Skruva loss toppsäten från stötdämparens montering. Avlägsna övre anordningen, stödlagret och övre fjäderskål. Avlägsna fjädern. Installera fjädern. Komprimera den nya fjädern. Installera topphållaren, fjäderbenlagrets hållare och övre fjäderskålen. Dra åt fjäderstöttans monterings övre fästelement. Använd ringnyckel nummer 17. Använd insektsnyckel nummer 6. Installera fjäderbenet inne i hjulhuset. Använd ringnyckel nummer 21. Använd insektsnyckel nummer 6.
Dra åt fjäderbenets övre montering. Använd hylsa nummer 18 och ringnyckel nummer 18. Dra åt stötdämparens nedre stötfästen. Anslut tillbaka fästelementen till ABS sensumskabel till fjäderstöttan. Tack för att du tittar på vår instruktionsvideo.